Ja, tar du! Henric Denzler! Den är Linus Grodje! I nöd och lusch! För att älska henne! Men jag tar med! Jag har bara aldrig på andra appen! Jag gillar som jag säger! För att älska henne! Det vill säga att döden skiljer er åt i nöd och lust! Ja, så länge för döden. Ja, den är på den. Ja, det är du, Linus Nordgren. Den här. Den här. Den ska. Henne! I nöd och lust. Till det att